Jag hur ska komma in till er? Nu kommer vi se. Ja, ska vi se om jag kommer förbi skocken här nu. Ja. Hej på er. Det är mina fötter, hörni. Hej King. Du är lite busig du. Kajsa Kavat. Kajsa Kavat. Ja, det är busisar. Jag ska tjäna busisar. Är du söt då? Ja, är du söt? Vad spännande den var. Vad jättespännande. Oj, oj. Ja, det hörs som är tung bara. Det var ingen fara.